Regioner i världen. Svensk. Världens regioner. Svenska. Skandinavien. Skandinavien. Krim. Krim. Balkanhalvön. Balkanhalvön. Mesopotamien. Mesopotamien. Anatolien. Anatolien. Trakien. Frakien. Mellemösten. Mellanöstern. Kaukasien. Kaukasien. Den iberiska halvön. Iberiska halvön. Fjärnösten. Fjärran östern. Centralasien. Centralasien. Arabiska halvön. Arabiska halvön. Sibirien. Sibirien. Karibien. Karibiskt. Patagonien. Patagonien. Sinaihalvön. Sinaihalvön. Sahara. Sahara. Arktis. Arktis. Melanesien. Melanesien. Polynesien. Polynesien. Subsaharisk Afrika. Subsahariska Afrika. Latinamerika. Latinamerika. Hawaii. Hawaii. Grönland. Grönland. De brittiska öarna. Brittiska öarna. Glöm inte att abonnera på vår kanal. Glöm inte att prenumerera på vår kanal.